får du inte säga det, jag tror det vet man. Du får Henke på sin innebana, får en cykelräng, det stämmer bra. Men det är helt ouppmärksam, det finns två till där som du vet. Och det är Kasper och Elias som får hemma. Trampa Kasper, trampa! Det är en riktigt riktigt fint sak, det är Kasper för att fatta en jättekommande tag i uppvakta Henrik i svängen här om allting vill se det. Kom igen Kasper! Oj, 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 lite pedalskatt här, jag tror faktiskt var Felix som tar lite på dörren, men han har fått upp farten igen. Kom igen, bra Kasper! Och sen är det precis Axel och Axel är där. Mellan Felix och...